Ja, vad händer här under dagarna på Malmö City Horse Show? Det är hästar och flera andra djur, hundar, kaniner, smådjur. Och, så det finns något för alla. Men det som är den stora viktiga tävlingen, det är världscupen i fälttävlan. De har sin dressyravdelning idag. Och imorgon lördag så är det terrängritten. Både i världscupen som även är SM för seniorer i fälttävlan. Och så finns det en tvåstjärnig som det heter då på fälttävlanspråk som är lite lättare och är för de lite yngre hästarna. Jag kom hit idag för att titta på tävlingarna, hopp och dressyr och även när jag kör tävlingen. Gå runt och känna lite stämning. Är det första gången? Ja, det är det. Men du brukar besöka andra hästevenemang så är det? Ja, det gör jag, fast inte här nere. Jag kommer från Östersund. Du sysslar själv med hästar eller? Ja, det gör jag. Jag jobbar med hästar. Jag är museibonde och kör i jordbruk på ett museum som heter Jämtli i Östersund. Alltså för svensk ridsport så är det ett jättestort evenemang och det är jätteroligt, för det innebär att vi har världscup i fälttävlan såväl som dressyr, hoppning och fyrspannskörning i Sverige. Och även om vi är ganska bra i Sverige så är vi trots allt vi är en liten nation, men vi har ändå världscuper i alla de stora grenarna. Och Malmö City Horse Show är ett fantastiskt evenemang som betyder mycket för svensk ridsport.